Vad är egentligen pengar? Något värdefullt? Något som kan köpa oss saker? Men varför behöver vi dem? Förr i tiden så använde vi ju byteshandel. Någon bytte en get mot en tunna sill. Och det var ju bra om man tyckte om sill. Men tänk om det var tradigt att behöva släppa runt på getter varje gång man var sugen på sill. Sen kanske sillfiskan inte behövde några getter men en ko, och du hade ingen ko. Och ja, du förstår, det kunde bli ganska krångligt. Så över tiden så förenklade vi den här byteshandeln och ersatte våra getter med något mer allmängiltigt. Pengar. Med pengar kunde vi sedan köpa precis vad vi ville. Pengarnas storlek och form har sedan varierat genom åren, men framförallt har vi gått mot mindre och lättare mynt och mer avancerade sedlar. Nu för tiden betalar vi ofta med kort, gör överföringar på internet eller bara skriver vår signatur på ett papper. Men en märklig sak med pengar är ju att en sedel, en 100-lapp, egentligen inte är mer än en bit papper vars material inte alls motsvarar en kostnad på 100 kronor. Men hur kommer det sig då att vi är så rädda om just denna papperslapp och anser den vara så värdefull? Jag tror vi kan behöva lite hjälp att reda ut det här. Hej Heidi, vad är egentligen pengar? Pengar är ett betalningsmedel. Du kan se det som en överenskommelse. Vi har alla kommit överens om att våra pengar ska fungera som betalningsmedel. Och det är Riksbanken som har ensamrätt på att ge ut sedlar och mynt. Så i grunden handlar pengar om förtroende. Riksbanken går i god för att dessa sedlar och mynt är ett lagligt betalningsmedel. För tänk om du säljer din cykel till en kompis och den ger dig en papperslapp där han har skrivit 400 kronor. Då kan inte du vara säker på att du får 400 kronor för lappen vid ett senare tillfälle. Och att du kan använda den lappen för att betala i en butik, det är inte särskilt troligt. Butiken känner ju inte din kompis. Men Riksbanken, de är som en jättepålitlig kompis som alla litar på. Så med Riksbankens sedlar och mynt så är vi alla överens om att en 100-lapp är en 100-lapp vart du än vänder dig. Men Heidi, man kan ju handla med kort och göra överföringar på internet och så. Är det bara sedlar och mynt som är pengar? Nej, kontanter används i allt mindre utsträckning. Och idag är det en ganska liten andel av våra inköp som görs med sedlar och mynt. Ungefär var 5:e köp i butiker och restauranger görs med kontanter. Resten betalar vi med kort. Men sedlar och mynt kommer finnas kvar och användas länge till. Däremot så tror vi att trenden att betala elektroniskt kommer fortsätta öka. Vi ser till exempel att det hela tiden kommer nya innovationer och lösningar som gör det enklare att betala elektroniskt. Men hur skapas då pengar? Det är allmänhetens efterfrågan som bestämmer hur mycket sedlar och mynt som ska tryckas och finnas i omlopp. Och det är Riksbanken som ger ut pengarna. Men när det gäller elektroniska pengar på bankkonton, då är det i huvudsak bankerna själva som skapar dem. Ja, förutom Riksbanken så kan alltså även bankerna skapa pengar. Jag ska förklara hur det går till. Om du tar ett lån i en bank, kanske för att köpa ett hus, så får ju du in de pengarna på ditt konto i banken. Pengar som innan du tog det där lånet faktiskt inte fanns. I det ögonblicket har banken skapat nya pengar. Men det är osäkert i vilken utsträckning de här nya pengarna kommer finnas kvar. Det beror på vad som händer i nästa steg nämligen. Om den som säljer huset till dig använder alla pengar till att betala tillbaka sitt banklån som hen tog när den köpte huset, så kommer pengarna försvinna igen. Men om den har gjort en vinst på försäljningen så kommer det finnas nya pengar som sen kan användas till vidare konsumtion. Då har pengar skapats. Men Heidi, kan bankerna skapa hur mycket pengar som helst? Nej, det kan de inte. En bank kan inte göra hur som helst och får inte ta för stora risker. Oftast vill en bank ha säkerheter för att låna ut pengar till dig, ditt hus eller din framtida inkomst. Sen finns det lagar och regler som styr hur bankerna får agera. Och myndigheter som kontrollerar och följer upp så att det inte går överstyr. Så i praktiken så kan inte banker skapa hur mycket pengar som helst. Okej, jag förstår. Men kan Riksbanken då påverka hur mycket pengar som finns? Ja, det kan vi. Det gör vi genom att ändra priset på pengar, det vill säga höja och sänka räntan. På så sätt kan vi påverka efterfrågan på pengar. Ja, och det är ju bra. Även om pengar är trevligt så är det ju inte bra om det finns obegränsade mängder. Tack för det Heidi. Nu går vi och tar oss en silltallrik.